Min pappa brukar alltid snöa in på olika saker. Den senaste tiden är det bara fågelholkar som gäller. Det börjar med att jag går ut i trädgården på våren. Och när jag då kommer till en av holkarna så ser jag att där ligger två döda fågelungar i botten. Och jag bara känner mig som en mördare. Jag ska göra den optimala holken. Jag ska göra den perfekta, världens bästa holken.